Ja, Mikael Jansson heter jag, kom från Teto, jobbar här i Stockholm. Och som ni känner till, Teto levererar en hel del verksamhetssystem och för kommuner och landsting, myndigheter. Men ett område som är viktigt för oss i den här digitaliseringen är ju egentligen det vi kallar för IAM-tjänster, det vill säga identiteter, behörighetsstyrning, loggning och sådana saker. Och det är egentligen vad jag tänkte fördjupa mig i och kommer in lite på hur med verksamhetstänket. Och vad menar vi då med IAM och identitet och access? Det är hantering av identiteter, säker identitet, vi har varit inne på det ganska mycket. Vi måste kunna, vi har flera roller i Teto. Vi är både e-tjänsteleverantör som ska kunna konsumera de här identiteterna. Men vi är ju också en infrastrukturleverantör som erbjuder tjänster kring säker identifiering. Vi ska också kunna hantera behörigheter. Teto är mästare. Vi har massor med standarder på att hantera behörigheter. Som många andra tjänsteleverantörer säkert. Och det är någonting som är ett viktigt område att titta på och standardisera. Vi erbjuder signeringstjänster för att stödja. Det är både signering av data men också signering av dokument som kommer mer och mer. Självbetjäningstjänster av olika slag, registreringstjänster för invånare men också för personal och de som ska jobba. En annan viktig del som jag lyfter fram, även om det ingår delvis i det här med åtkomsten, är just federationer. Vi har jobbat väldigt länge med federationsteknik, men inte i federationer, utan i ett väldigt mycket ett-till-ett förhållande som ni säkert känner till. Framförallt inom vård och omsorg, pro capita, så utbyter ni, ni har en IDP och ni utbyter information emellan för att logga in säkert. När det kommer till federation och skolan har vi varit med ganska länge på, följt det arbetet och där är flera tjänster som är anslutna. För några år sedan när vi började med att standardisera det här området så hade vi en målbild. Och en målbild är ju jätteenkel att rita upp. Det vill säga vi ska stödja, vi ska vara ett lim som förenklar för våra kunder att kunna använda olika autentiseringsmetoder, olika devices av olika slag och kunna nå de tjänster de ska ha. Och det kan vara Teto-levererade tjänster, det kan vara nationella tjänster, det kan vara skolsystem och det kan vara målbaserade. Och då inom de här olika områdena, dels att ansluta sig till dem, konsumera information från dem, men också att förenkla hela administrationen. Hur många här är det som får manuellt lägga in användare i olika verksamhetssystem? Eller är det helt automatiserat? Det är ganska vanligt scenario inom kommunen. Man har automatiserat skapandet av AD-konto och man får en mailbox och lite sånt där. Men verksamhetssystemen glöms ofta bort. Det är vad vi vill hjälpa till med. Men det här är en utmaning. För vi har ett arv på de tjänster vi har. Alla är inte ens webbaserade. Vi går in i mobilitet som Tommy pratar om. Jätteviktigt. Och som vi också gör. Men vi har också ett arv på gamla legacy-produkter inom vården. Och det där är en resa som vi behöver göra. Vad är det vi vill göra med det här egentligen för att leverera? Vi vill avdramatisera. Vi kommer alla från... Många jobbar med säkerhet, många har jobbat med identitetslösningar av olika slag. Och ni har säkert suttit i projekt där man ska se över det här området. Som ofta blir väldigt långa projekt. Verkligheten förändras över tiden och man går inte i mål. Vi vill göra det här enkelt. Det var egentligen det var vårt mål. Och vi fokuserar då på att stödja våra verksamhetssystem. Eller våra, säger jag. Vi levererar till kommunerna, landstingen. Vi äger inte, vi utvecklar och gör det tillsammans med kommunerna och landstingen. Men vill vi göra det enkelt?
så att man kan fokusera på det man ska göra. Det ska vara flexibelt, vi vill erbjuda tjänster och vi vill att det här svåra ska bli enkelt både för den lilla organisationen och för den stora. Det ska vara helt neutralt, det vill säga vilken industri och vilken verksamhet vi jobbar mot. Vi har samma teknik och samma infrastruktur oavsett om det skyddar eller hanterar skolsystem eller om det är sluten vårdplanering i Lifecare. Vi pratar om inkluderande, det vill säga vi måste hitta metoder och sätt att ansluta sig som är tillgängliga för alla. Det är otroligt viktigt i den här snabba digitaliseringen. Det kan annars bli lätt att vi Zambi som exempel blir en CITS och HSA-federation. Det är inte riktigt det vi kanske hade som mål, utan vi ville se det på ett... Huddinge har sina utfärdade certifikat som är godkända. Hur ska de användas i nationella system och i andra federationsanslutna? Det där måste bli väldigt tydligt. Och det är vår uppgift att stödja dem. Som e-tjänstleverantörer att kunna konsumera de accepterade metoder som finns där ute. Så vad gör vi då hemma på kammaren? För att bli väldigt konkret, förutom att vi tittar på samordning såklart. Vi går in i en generation, stor generationsskifte när det gäller applikationer och tillämpningar. Så handlar det mycket om också punktinsatser, men framförallt inom den mobila delen. Och inom mobiliteten handlar det väldigt mycket om att inte kanske bygga nya system, utan att presentera information som redan finns i era system på ett bättre och tydligare sätt. Jobba med interaktivitet, det vill säga pushteknik. Jag ska göra någonting. Hallå, du ska logga in i det här systemet. Hallå, du ska signera det här dokumentet. Sådana saker, så att man inte ska behöva lotsa sig fram, vad ska jag göra här och nu, utan att man också får en direktkontakt med och får en guide om vad som ska hända. Självklart så bygger vi våra tjänster och vårt sätt att hantera och konsumera på standardiserade protokoll och teknik, vilket gör att vi enkelt kan följa med när det kommer nya autentiseringsmetoder. EFOS har nämnts, EIDAS-federationen för att få åtkomst till och kunna konsumera utländska certifikat i våra e-tjänster är en självklarhet och en ganska enkel, kanske den enklaste delen i våran att ansluta sig till. Vi har medborgartjänster eller medborgarcertifikat. Vi är involverade i något som kallas för Freja EID som är ett nytt certifikat för att hantera för medborgare som ett alternativ komplement till BankID till exempel. Men det kommer komma många sådana här initiativ och så länge de baseras på standardiserade saker så ska vi kunna stödja dem och om marknaden behöver. Som sagt, det handlar om effektivisera. Vi pratar om provisionering och då pratar vi om standardiseringar som jag pratade med Robert om det i pausen inom Skolfederationen. Så har man redan nu satt igång ett projekt kring en stans som heter SKIM. Just för att komma över den här tröskeln med att man inte skapar konton och identiteter automatiskt i verksamhetssystem. Det är någonting som är definierat och beskrivet i deras referensarkitektur. Som är nästa punkt egentligen, någonting som vi jobbar väldigt tajt med nu när vi går in i nästa generation och där vi under våren tillsammans med våra kollegor på e-hälsa och healthcare så lanserades Lifecare SVP, sluten vårdplanering, som egentligen bygger på det här. Kommer till ett exempel på hur vi har integrerat. Men där vi har tittat väldigt tajt på hur ser den här referensarkitekturen ut? Och hur mappar våran teknik det som skrivs? Ett mycket bra dokument. Vi gillar standarder och guidelines. Så slipper vi uppfinna saker. Så kan vi förverkliga dem tillsammans med andra aktörer. Som sagt, Zambi, vi är tillitsgranskade. Visar sig på senaste mötet, det var 3 år sedan. Vi behöver förnya den. Vi har ännu inte gått in i medlemskapet.
utan vi väntar på egentligen att våra verksamhetssystem är beredda, och det börjar de bli nu. Sen är nästa utmaning, ni som kunder ska ju också ansluta er för att vi ska få någon effekt där. Så det är lite hönan och ägget, vem börjar? Och vi har ett stort ansvar som tjänsteleverantörer att också föda federationer med tjänster. För vad blir det annars? En massa identiteter som skvalpar omkring som vi kanske inte kan göra någonting med. E-hälsomyndigheten med det här systemet är ett jättebra katalysator för andra att verkligen ta tag i det här och märka att nu händer det saker, nu måste vi göra det. Så det är perfekt för oss. Det är sånt som vi efterfrågar. Vi går in i tester med EFOS, vi går in i tester med EIDAS. Det som vi också då får på köpet när vi standardiserar på det här och har en gemensam roadmap, det är också att vi förenklar hela arbetet med hur vi hanterar identiteter och GDPR-arbetet som vi kan dra nytta av. Hur vi loggar, samordnad loggning, så vi kan följa hela kedjan. För precis som i den här visionen från SKL, det kommer snurra snabbt och då gäller det att vi har standarder och rutiner och teknik för att möta den här snabbheten. Vi pratar om kontexthantering i ganska lång tid när det gäller vården. Kunna flytta patient, gå från system till system. Det här är bara början. Användare kommer vilja hoppa från den ena modulen till den andra och förvänta sig att viss data ska kunna följa med. Också inloggningar och identifiering såklart och behörigheter. Roller, kunna byta roller mellan system. Det är stora utmaningar. Men det är någonting som vi måste vara med och lösa. Som sagt, lite teknisk bild det här, men jag vill bara egentligen exemplifiera hur vi med då Lifecare SVP egentligen är förberedda för det här. Det vill säga vi idag så tillhandahåller vi IDP-tjänster. Vilket många tjänsteleverantörer gör i samband med att man säger vi levererar en helhetslösning. Här har ni inloggningen, här har ni systemet. Men det där kommer att brytas isär och organisationen, kommunen och landstinget kommer att ansvara för sin identitet. Och då är det viktigt att vi har ett ramverk att falla tillbaka på. Och då kan det vara Sambi, det kan vara Skolfederation, EIDAS, för att kunna öppna marknaden och göra det tillgängligt på ett annat system. Det som är IAM:s roll i det här är ju mycket att tolka identiteter. Hur vet vi att 12 tecken i personnummer? Hur vet vi personnummer ser ut i Tyskland, Turkiet och så vidare? De som nu går med, Finland. Vi har ett exempel idag där vi integrerar mot Suomi FI som är deras bank-ID-federation eller bankfederation. Där man idag ansluter sig och säger så här att ja, men vi tycker att ramverket borde se ut så här. Ja, men vi är e-tjänstleverantör, vi tycker det ska se ut så här. Och allt det där försvinner, för de tänker gå med i EIDAS från finska sidan. Vi går med i EIDAS-federationen från svenska sidan. Och då har vi ett ramverk, och precis samma blir det för Sambi. Vi behöver inte bråka, det är en icke-fråga. Utan vi har gått in på de här premisserna och sagt att det är det här vi ska göra. Och det är det ramverket vi ska förhålla oss till. Det är otroligt bra för oss som tjänsteleverantör. Vi behöver inte sitta och uppfinna saker, utan vi ska realisera dem. Det är vår uppgift. Och vara innovativa. Så det vi gör här egentligen, det är att, för att vara väldigt konkret, vi har en regelverk som säger vem är du och var kommer du ifrån? Ja, då ska du ha åtkomst till den här tjänsten. Vi använder HSA-medarbetaruppdrag i det här fallet som behörighetsstyrande roller. Vi använder gemensam identitetskälla. Och vi har också en gemensam anslutning mot era säkerhetstjänster för att hantera loggning, spärrar, saker och sådana saker. Och det är på det här sättet som vi egentligen kommer att driva. Sen om det heter de här komponenterna, det får vi framtiden utvisa. Men det är den spelplan som vi har just nu. Därför är det dokumentet otroligt bra för oss att titta på. Däremot är utmaningen när vi bryter isär tjänsten
och eller inloggningen, det vill säga ansvaret för att identifiera identiteten. IDP som vi kallar det då, den här accesspunkten. Jörgen har, vi pratar ombud. Det är någonting som vi också ser över på Tieto. Vi är ju indirekt ombud inom skolfederation. Vi är indirekt ombud för sitsinloggningar och så vidare. Men när det blir konkret in i en federation, då måste man också ha tillitsramverket och granskningen. Och då blir det en större apparat. Och det är en utmaning för kommunerna. Och därför är det viktigt att sådana aktörer som Jörgen, vi kommer säkert titta och kanske bli ombud, vi vet inte. Men som stöttar och hjälper kommunerna på traven i det arbetet. Så att vi inte fastnar på att helt plötsligt så går proppen ur och vi har massa tjänster. Men det är fortfarande för stor tröskel för kommunerna och landstingen att ta sig in. Det måste vi hitta en lösning på. Ibland är det bra med 1.0 good enough-nivåer. Vi behöver inte ha det regelverket när det gäller attribut och behörighetsstyrning i version 1. Vi kan börja på en basnivå, bara vi vet vart vi är på väg. Det är vår inställning till det.